skräms. Läcker du Kajama? Ja, jag körde en annan väg. Jag trodde du hade lurat mig. Varför skulle jag göra det? Som du gjorde sist. Du bara gick. Ja. Om det var din mening att jag skulle känna mig som en idiot så kan jag tala om att du fick som du vill. Måste du snacka sådär? Hur då? Som en skolflicka. Vad vill du egentligen? Du ville snacka, sa du. Prata. Om vad då? Om det vi har gjort. Om det vi har gjort? Det kanske är rutin för dig, men för mig är det allvar. Jag kan inte bara gå vidare som inget har hänt. Är det du eller pastorn som snackar? Jag vet inte vad jag ska säga. Jag var i ett chocktillstånd. Jag visste inte... Har jag utnyttjat dig? Har jag det? Nej, det är väl snarare jag. Det är kanske därför jag måste prata med dig. Jag vill be dig om förlåtelse. Var det roligt? Varför det? Kan du förklara det? Jag trodde inte du kunde skratta överhuvudtaget. Ert äktenskap är inget vidare, va? Det har jag förstått av Karin. Har hon sagt det? Mellan raderna. Hur är det? Bedrövligt. Men det vet inte han. Tycker inte han, men jag. Hur vet du det? Jag vet ingenting längre. Alla ljuger precis som jag. Till slut så vet man inte vad det går ut på. Det är väl ditt jobb att veta det. Det är ingen mening, va? Vadå? Att vi försöker prata, menar jag. Du är bara fientlig och jag känner mig mer och mer löjlig som en skolflicka. Det är meningslöst. Så om du bara stiger ur bilen så åker jag härifrån. Och sen bestämmer vi att det här aldrig har hänt. Eller att det... Ja, det här snedsteget, att det inte har någon betydelse. Det är sånt som händer i de bästa familjer. Och det finns ingen anledning att ha dåligt samvete. Och har vi det så får vi väl leva med det också. Det viktiga är att inte andra kommer till skada, eller hur? Jag vill gärna prata med dig. Jag med. Jag vill gärna prata med dig. Snälla. Berit Sjö. Det är Jens Moberg. Tack. Du har sökt mig. Ja, jag måste få prata med dig. Det har hänt saker. Jag är så... Det gäller flyktingarna förstås. Du är väl glad nu? Nej. Vadå? Jo, vad menar du? Har du hört på radion? Fan, att man ska behöva hålla på med sån här. Va? Jag är snart 50 och måste hålla på med sån här skit. Man är en jävla loser, så mycket klart. Anställ en gubbe till då. En till? Fy fan, säger jag. Hellre får du skära tast. Vad får jag skära, sa du? Redan tillbaka. Har du fått problem? Problem, va? Nej, tvärtom. Jag kommer med ett glädjande besked. Vad kan jag göra?
Nej, nu får du skynda. Du, texten ska vara utåt. Annars så ser de inte vem de ska köpa. Slåss inte i alla fall. När fick du beskedet? För en stund sedan. Moberg ringde. Det är 100%. 110. Och då måste du få veta det. Tacka inte mig för fan. Tacka... regeringen. Ja, eller skattebetalarna. Då kan de åka med en gång, va? Zerschen hier. Vänta nu. Så vi får röja ut här. Ein paradis. Men, vart ska de ta vägen? De ska tillbaka till, vad heter det nu, flyktinganläggningen. Ja, vi har sommargäster som vill in här. Baracker? Ja, jag vet inte hur de ser ut. Ja, det kostar mig 2500 i veckan att ha dem kvar här. Oj då, är det så mycket? Ja, minst. Så om vi kunde få iväg dem en gång så... du kanske kunde hjälpa oss att köra dem förresten. Ja, med tanke på att du tog ju hit dem ändå. Vad fan är det? Försök inte. Jag vet vad du ska säga. Det blir ingen med det. De har levt i skräck så länge. Ja, det är väl inte mitt fel. Så de är värda en sommar i lugn och ro. På min bekostnad. Men nu har de väl rätt till bidrag? Ja, det måste de ju ha. 3000 kronor i veckan. Klarar de det? Villigt. Plus mat och allting. Klarar de det? Skäm inte ut dig nu. Ja, ja, ja. Ditt hjärta blöder för allt möjligt. Men det är min plånbok som blir tom. Ja, det var en avslöjande bild. Och när blöder ditt hjärta då? Samtidigt som plånboken? Jag är så jävla trött på alla som ska spela Moder Teresa på andras bekostnad. Om jag ska pröjsa för blattar så vill jag bestämma blattar. Det själv. Låt inte som en kriminell. Vem är jag kriminell nu? Imponera på? Ja, du låter som en kriminell. Och ni då? Vad är ni då? Helgon? Ja, jag skiter i alltihop. De kan få bo här. De kan få torpet. Jag skänker bort det. Jag skiter i alltihop. Billy! Går det? Okej. Okay. Hur mycket kan han? Det mesta. Ha! Det är ju fantastiskt. Hur kunde du veta det? Du hade varit i Jugoslavien, va? Och sett deras bilar. De kan ju få skrot och rulla där. Det är ju precis vad jag behöver. Estländerna köper vad som helst. Bara det går några kilometer. Du har ju en lösning på allt. Du är ju för fan genial. Ja, det är möjligt. Men det syns inte i lönekuvertet. Nu kan han göra rätt för sig. Glöm inte de sociala avgifterna, va? Ha! Albin. Albenin heter han. Det går bra, va? Fina grejer. Ja. Ja, det är fina grejer. Du får jobba ensam ett tag. Einsam. Är det okej? Okay? Okej. Du får hänga med mig. Norskarna kommer.
Nå, blir det någon affär? Helt okej. Great! Ja, det vill du. Vi är där om 10 minuter. Nej, men strid för fan inte högt ut över hela taket. Ja, gutten min. La pakter samman. Ja, vad du gapar. En bal till. Så ja. Ja, det är rätt. Och så pakter samman där, ja. Längst fram så. Ja, hugg i där. Hugg i nu. Bernt. Ja. Aha. Vad är det emot då? Vad har han för hästar emot sig? Har han någon chans? Men vi kan väl för fan inte åka ända till Göteborg bara för en matlapp. Aha. Så du säger det. Okej. Jag vill inte vara nyfiken, men vad handlar det om? Propositioner. Jaha, du. Ja, det gäller att välja rätt lopp på testarna, annars blir det inga pengar. Du kan skriva på kvittensen här också, va? In blanco. Menar du att... Jag skojar bara. Du får ställa upp gratis med häst och allt. Ja, om den kommer bland de 6 första får man betalt. Får du inget annars? Herregud. Det är inte våra bekymmer, farsan. Jag är van att jobba gratis. Jag har ju jobbat här hela eftermiddagen, va? Eller hur? Det har väl betalat sig, hoppas jag. Hur då? Norskarna gav väl ett bra pris för höet. Så du menar att allt det här slitet med hästarna, det är bara ett lotteri då? Tycker du att du fick för lite betalt? Nej, nej. Jag trodde vi var överens. Jo, visst. Vill du ha ett annat pris nu? Vill du ha tillbaks höet? Vad pratar ni om? Ja, Bernt är missnöjd med priset. Det var så dags det. Var det här att det alltid ska vara mellanhänder överallt? Du är ingen affärsman, Bernt. Det har han aldrig varit. Han kan bara arbeta. Och det blir man inte rik av. Nej, ni får ju bidrag om ni låter bli att jobba. Tänk om jag fick aralbidrag för varenda bil jag lät bli att reparera. Tror du att det är så vi vill ha det? Mellanhand! Det här är vad jag fick av norrmännen. Titta här! Titta! Jag ber om ursäkt. Hilly, vänta. Det är klart att du ska ha ersättning för jobbet. Det behövs inte. Jag är van att jobba gratis. Det är väl inte rätt att du... Jag försörjer flyktingar åt de religiösa så att de ska känna sig fina i själen. Jag för min del har ingen sån. Bara en kalkylator. Jaha, då får man skämmas för det också. För vad då? Hörde du inte? Jag beskyllde honom för att vara mellanhand. Men han fick inte mer än jag. Han tjänade ingenting, han ville bara vara hjälpsam, fattar du? Såg du om han hade fått betalt i norska pengar? Da, da, da!
Plus 12% i 8 månader. 12? Nej. Men hur mycket sa vi då? Han försöker göra mig till åkrare. Jag skulle bara ha bankränta, det minns du väl. Den ligger på 6%. Ja, men ta den som gällde i oktober då. Nej, det är inte rätt. Ja, men då säger vi en medelprocent på 8 då. 8%. Vad fan, här försöker jag komma och vara generös. Tala inte om det för någon, det kan förstöra mitt rykte. Vet väl alla du är? Jo. Försörjer flyktingar och så vidare. Ja, fy fan. Hur är det med dem? Ja, att det var matlusten som mår de bra. Komiskt, va? Vadå? Ja, jag förstår att du skrattar. Vem skrattar? Hur är det med Berit? Ja, alltså, räntan har ändrat sig 4 gånger sedan du lånade pengarna, men jag hoppas det här är rätt. Ja, det är det säkert. Herregud. 364 000 plus 29 600. Ja, det är 393 600. Ja, det är skönt att betala skulder. Fan, jag börjar med 2 tomma händer och nu är jag skyldig 2,5 miljon. Det kallar jag karriär alltså. Ja, men det är bra. Man ska ha stora skulder och så ska man ta risker. Det är det som ger energi. Nu kan vi åka till Norge. Konstigt. Allt detta hö. Så mycket arbete. Och det här är resultatet. Att köpte hö var det Hamlet som sa det. Eller var det jobb? Vad ska vi göra för de här? Lämna dem till banken naturligtvis. Kan vi inte göra något roligt för dem? Ta semester till exempel. Semester? Mm. Fick du ont i magen nu? När vi är skuldfria kan vi ta semester. Hörde du? När vi är skuldfria så kan vi ta semester. Blir vi på kyrkogården då? Hoppas vi får tur med vädret. Ja, någon solig dag borde det väl bli. Det borde ju bli ganska lång semester. Nu är evigheten är lika lång som de säger. Hur skiljer mig hur ni pratar? Ni borde inte ha gjort er av med grovfoder om vandrarna. Så länge ni hade dem slapp ni tänka på semester. Det lär bli lönsamt igen. Med kor. Mjölkprodukter. Det står jag här. Ja. Va? Ja, du kan verkligen konsten att få oss på gott humör. Nej, men vad har jag sagt nu igen som var så farligt igen? Lillemor? NATO-basen Aviano i Italien ägnade sig åt sin normalrutin. Här med ett plan som serberna har all anledning att frukta. Långsamt men mycket tungt bestyckat anställde detta missfoster till attackplan, kallat vårtsvinet. Du har rätt. Stor förödelse bland irakiska pansarförband under Kuwaitkriget. Va? Vi borde ta semester. Men du menar allvar? Ja, ja. Någon sorts... Hur gör man? Jag frågar inte mig. Men han kommer inte med.
alltså, du kommer nu. Väntar du på mig? Nej, nej. Jo. Jag tänkte jag skulle fråga... vad kostar en travhäst? Jag tänkte alltså om man kanske skulle investera. Ja, det är ju dålig ränta nu på bankerna, de menar. Och det, vad skulle en skaplig häst kosta? Alltså, som springer in lite, menar jag. Alltså. Ja, om du köper 10 travhästar så kanske en av dem springer in vad den kostar. Ja, alltså, ja, så det är en chansning då, menar du? Hon jobbar inte ikväll. Vem då? В нашем фильме пойдет речь не о громких процессах, не о запутанных преступлениях. Преступность, которую мы покажем, банальна и ординарна. Но от этого она не становится менее... Saken är klar. Alltså? Skulden till Karin är betalt. Ja, det var väl bra. Med ränta. Så nu behöver du inte bekymra dig om det. Och jag har... Vi har 2 lastbilar kvar. De behåller vi så länge. Avregistrerade. Alltså det är jävligt konstigt. Vadå? Ja, men du var ju så bekymrad för de där bilarna och skulden till Karin. Och så nu när jag äntligen har fixat det, då är det bara... Vadå? Ja, det är klart. I jämförelse med det så håller jag ju bara på med skitsaker. Det var så hemskt. Här förut. Ja. Övergivna barn från Ryssland. Det är alltid något. Som drev omkring på gatorna. Ena värre. Och sålde sig till perversa svin. Ända andra. Och ingen gör något. Ingen. Vi får bara hålla på. Det är så rädd ibland. Sätter barn till världen. Vet man inte hur det ska gå för. Tänk om det blir sådär som de säger. Överbefolkning. Världsvält. Krig. Jag önskar att de aldrig har blivit födda. Då är det vårt fel. Därför att vi har satt dem till världen. Hör du vad jag säger? Vad är det med dig? Var är ungarna? Är du full? Jag är på gott humör bara. Varför får man inte vara det? Var är de? De är väl där uppe vid den andra tvn och tittar på påhittat våld. Osa! Varför ser du så jävla mallig ut för? Ja, vad blev du av alltihop? Tror du inte, va? Att det skulle sluta en sån flott fläck. Vad har du för dig? Ja, ingenting. Då går du och lägger dig. Ögonblickligen. Ja,
Alltså, jag är snart 40 år. Faktiskt. Så jag gör som jag. Ja, ja. Vad är det du tittar på? Alltså, de där. Varför det? Ja, det var bra. Så man vet var man kommer ifrån. Mitt i natten. Ja. Där är hela släkten samlad. Ragnars föräldrar och min mormor och morfar. Var de släkt med farfar? Nej, vad får du allt ifrån? Varför är de med på samma bild då? Ja, men de umgicks väl. Alla umgicks på den tiden. Börja inte nu igen. Jag vill bara ha en förklaring till. Jag tittar på den. Han vet vad allt går ut på. Han är yngre än vad jag är. Och har 4 stora barn. Och mustascher. Det kan väl du också få. Mustascher? Vad konstigt. Så länge pappa levde skrattade du aldrig. Då går jag och lägger mig. Varför ska man sätta barn till världen? Om man inte kan ge dem den minsta livsglädje. Eller självförtroende. Mamma! Vad säger du? Snuten är här. Stick innan han får se, annars åker du in på förhör. Men jag har väl inte gjort något? Är du dum? Du har jobbat svart. Är det slut nu då? Finito. Skjut om den, Lisa. Jag ska försöka fixa något, men det är hårt nu. De tar dit polacker som jobbar nästan gratis. De bor i husvagnar och fan vet vad de äter. Men de jobbar 16 timmar om dagen för 50 spänn i timme. De gör vad som helst för pengar. Och det är inte lätt att konkurrera med sådana. Fast nu slipper du jobba på natten. Och så kan du sova istället, och det är schysst. Du kan gå ut när de borrar. Vad tittar du på? Ingenting.
Tror du snuten är efter det? Gråt inte nu. Morsa. Vad är det med dig? Det gör du. Hej. Janne. Ja, det är kris här. Morsan. Hon är så jävla. Nej, hon vill inte snacka. Inte på telefon. Kan vi komma ut till dig? Det är kris, säger jag ju. 3:15 då. Okej. Okay. Då sticker vi. Men jag vill inte besvära henne. Ja, men sluta tjafsa nu. Morsan. Aldrig om att du jobbar på det där stället. Jag hade inte så mycket att välja på. Städa svart på en krog. Fanns det inget annat? Nej. I så fall skulle jag väl... Ja, förlåt. Förlåt. Hon står inte precis i kö efter en outbildad kärring i min ålder. Och har du den inställningen, då lär det bli svårt. Det är ingen inställning. Det är sanningen. Man måste tro på sig själv. Vem pratar du med? Jag är inte någon av dina elever. Nej, förlåt, förlåt. Igen. Men jag tycker inte att du är outbildad. Du kan ju en massa saker. Vadå? Ja. Ja, där ser du. Janne sa att du var deppig. Om vi inte hade flyttat till Göteborg. Vad säger du? Då hade jag haft Evert kvar. Åh, herregud. Det är ju sånt du tänker på. Jag går och väntar på att få flytta hem. Vart då? Hem. Till byn. Ja, det är inte klokt. Det är någon konstig dröm jag har. Jag ska åka dit upp igen. Och allting ska bli som förr, som det var för 20 år sedan. Jag har gården kvar. Jag kor i laggården och häst i stallet. Allt är som det var innan vi flyttade hit. Och så vaknar jag av att de borrar i väggarna. Och nu är jag 60 år. Och vet inte hur jag ska klara mig fram till pensionen. Jag vet inte vad jag ska leva på. Det är verkligheten, det.
Oj, det kallar jag en gård. Ja. Är det så här man ska ha det? Och är det så de ser ut? Herregud. De är ju adliga. Förlåt, jag söker Lennart Andersson. I laggården. Det är inte särskilt artiga här nere. Det finns väl inte tid till sånt. Ser du honom? Nej. Nej, men där är du ju. Välkomna. Har ni varit inne hos Anne? Vi vet inte ens var du bor. Är det på slottet? Jag har sett greven. Och grevinnan? Mm, vilket stiligt par. Är det du som är betjänten? Är ni hungriga? Nej, vi åt efter vägen. På motell, entrecôte med pommes frites. Och bearnaisesås. Entrecôte. Du borde skicka med stämjärn istället för kniv och gaffel. 89 kronor. Hur är det med magen? Det är ingen fara, det är bra. Ja, det blev bra när vi sålde korna. Var du allergisk? Mot korna? Nej, det är väl ekonomisk allergi i så fall. Jo, jo. Det är lätt gjort. Titta på den där. Du skulle ju behöva BH. Ska de se ut så där? Ja, den där kanske är lite extrem. Extrem? Det heter vanskap på svenska. Skillnaden är ju att här har vi mjölkjord. Ja, du ser att de går här fint. De vet vad de vill. De är glada och lyckliga. Så du ser, det har hänt en hel del sen du gick på Lappenskola. Inte nog med att du ska lära oss hur vi ska sköta jordbruket. Du ska tala om för mig vad jag ska säga till grannarna också. Det behövs visst, båda delarna. Jag har också gått på lantbruksskola. På den tiden, vad visste de då? Här har vi slaktdjuren. Passa dig. Du, jag har skött djur i hela mitt liv. Trivs jag inte. Slakta får andra göra. Gud vad fint. Vi har ju allt. You haven't seen nothing yet. Du har hittat felet. Det var en liten jävla spricka i locket på fördelardosan. Jag måste inte stå. Kan jag ta din bil? Ja. Trevliga drängar du har. Det var greven själv. Den där? Ja, det är här det börjar. Vad är det för något? Djupfryst sperma. Från Amerika. Jag åker över varje år och väljer tjurar. Jag ser det du gör. Jag trodde du var i Las Vegas. Vad går det efter då när du väljer tjurar? Varför vill du veta det?
Ja, de ska vara felfria. Lagom med muskler, inga skelettfel. Inga magsår. Och så tittar jag på avkomman förstås. Blandar in barnen också. Vem har lärt dig det här då? Mina misstag. Det är de man lär sig på. Det ser för hemskt ut. De frågar aldrig mig om jag vill åka med. Hur är det med honom? Jo, det var bra. Hur så? Tycker du han verkar konstig? Ja, han verkar lite... Kanske han är. När man lever ihop med en människa så märker man ju inte om man... Hur verkar han, sa du? Lite spänd, kanske. Ja, det är så nytt och stort allting här. Man blir ju lite... spänd. Är han det? Du får fortsätta imorgon om du vill. Maten kallnar. Jag tror du blir trött. Ja, det är nog dags för refrängen. Fast du har väl ingen som väntar på dig? Nej, min själ. Och om du ändå ska fortsätta med buskröjningen imorgon bitti så... Just det. Så är det väl inte stor idé att du... Nej. Och jag har ju gott om plats. Ja, det har du. Jag tänkte vi skulle ta en konjak till kaffet. Bara för att fira att ni äntligen kommer och hälsa på. Nej, tack inte för mig. Jag klarar mig 45 år utan, så klarar jag mig fortsättningen också. Ni är långt hemifrån nu. Nej. Ja, titta inte på mig. Ta du. Man ska inte dö nyfiken, heter du. Bara du inte får ont i magen. Lite. Det började när de höjde räntan för oss. Vilket år var det? De höjde ju vartenda år. Alla kalkyler sprack. Hade du ingen koll på det? Koll! Det sprack ju för oss! Då får man skära bort det som inte är lönsamt. Han trodde att han kunde arbeta sig ur det. Här gör vi analyser hela tiden. Är det något som inte är lönsamt? Vadå? Så... Det här är väl inget jordbruk? Det är ju en fabrik. Analyser. Ja, ska du verkligen ha med väl? Va? Ja, ja. Analyser. Jag vet vad det heter. Du säger vi hela tiden. Vi analyserar. Vi skär bort. Du vill bara anställd. Du vill bara en dräng. Bernt. Alltså, om det här går i konkurs så har väl inte du något ansvar för det? Är det så illa? Jag vet inte, vi flyter en månad alltså i taget. Vi talar om dig nu, den här gården, den här fabriken. Ja, alltså vi har följt varenda råd som vi har fått och det har lett till att vi har skulder hit upp, va? Och vi känner oss fullkomligt överflödiga. Jag menar, hur ska vi kunna konkurrera med sådana här jordbruk? Vi får väl hitta på något. Bli lite glada entreprenörer. Alltså jag hoppas att det händer någonting, någon sorts katastrof. Så människor får stå i kö i timmar för att köpa en torr limpa eller en grishals. Då ska vi se vem som är överflödig. Mm. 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 Mm.
Bernt! Drömde du? Ja. Samma som vanligt. Ja. Det är som när vi for. Ingen disk, ingenting. Pappa! Nu är det färdigt. Är han där? Herregud, vad ska vi leta? Nej, nej, vänta. Inte än. Va? Vi letar själva först. Ja, hej, det är Lillemor. Nej, vi kom alldeles nu. Det gick bra. Du, jag undrar, har du sett till Erik? Jo då. Han sitter allt här. Åh, tack gode Gud. Va? Nej, vi blev så bekymrade för att det var ingen hemma, va, och allt var orört. Jaha. Har han bott hos dig hela tiden? Alltså bott... Vill du prata med honom? Jag ville bara veta vad han var och att han var välbehållen. Det är han. Det tror jag väl. Tänker han inte komma hem? Ska han flytta dit? Är han inte klok? Är de inte kloka?